Rullar det? Gör det? För mig betyder det nog allt, tror jag. Jag hade aldrig varit samma person idag. Jag vet inte ens om jag hade varit en person som fanns idag om det inte vore för Astrid Kask. Spela själv och låter det skit, så ja, skit i det. Bara det är kul. Och så upptäckte jag det. Det lät skit när jag spelade. Och jag tyckte det var kul. Och så fortsatte jag. Fuck honom, så kommer en ram med ragga bilar. Kommer den där agnen, har ni full fart, och vi springer ner till buskarna och gömmer oss igen naturligtvis då, för de kunde inte stanna där. Är stabilt! Vi höll på det vi gjorde, och vi gjorde det själva. Och vi blåste ingen under loppets gång, så att säga. Och vi dödade när tid var. Det behövdes någon form av, ja, punkspark, om jag uttrycker mig så. Va? Någonting som liksom rörde om ordentligt. Och jag hade aldrig hört något som gick så snabbt i hela mitt liv. Jag fattar fortfarande än idag inte hur man kan spela så där fort. Det är fan helt otroligt. Så det var, ribban höjdes en hel del för hur bra punk kunde vara. Skitbra, vilken band alltså. Astrid Kask, för fan, ge dem pension alltså.